Den dagen i dagens vlogg, idag så är det dagen före doppardagen. Gud, jag tog bort min torrschampo. Det är alltså 4 juni idag, det är helt sjukt. Klockan är typ 10:10. Men 10 ska jag hänga lakenen i skolan, så att mina kommer hem till som helst. Min outfit är den här klänningen från Wish, ni vet, som jag visade i min lilla Wish-video. Nu ser jag mig knappt hur den ser ut, och har jag också kommit med kofta, för att just nu så är det 16 grader, men om några timmar så är det liksom 21. Och som ni ser blev jag lite brunare igår i alla fall. Ja. Man ser lite i alla fall. Nu åker vi. Hur fan ska jag göra? Nu ska vi provspringa här. Men gud, varför får man hem en Pretty Little Liars? Jag har S som tar pengar. Earth. Nora? Man bara, Alvin, hamnar var inte i fasen här. Nej, verkligen inte. Nej, men jag är inte Alvin på det här. Ja, exakt. Nej, alltså du måste vara nej. Men jag känner mig stabil så länge tiden ska. Vi måste planera sånt där. Kom, nu har jag tömt här. Har du inte Gary? Hinta! Jag blir alltid dissad av honom. Alla säger hinta! Säg nu. Hinta! Nej, men jag... Myrna sa nyss att det här är sista gången vi åker från skolan. Utan studentkläder. Nej. Åh, gud, nu kommer... Du känner, jag tror att jag kommer bakom grejerna. Gud, det här är så sorgligt. Alltså, det här... Åh! Vi har nyss varit i skolan i typ 2 timmar mer än vad vi egentligen behöver. Och bara argumenterat med klassen om hur vi ska ha efterfest var och... Oj, man sitter där och försöker förklara för att, eller man sitter där och bara inser att det här är sista gången vi kommer ses. Jag ser det. Alltså, det är så sorgligt. Jag kommer bli avsläppt nu om 7 minuter. Öppna dörren och bara direkt när jag går av bilen kommer du bara se på så här trofé och bara gråta så mycket. Kolla, nu kommer du. Nej, men gud. Men förstår du vad som kör nu? Men gud, du gråter på riktigt. Ja, men det här är så sjukt, jag kan inte förstå. Jag måste köpa skumpa. Skumpa? Mamma, du bryr dig om alkohol. Förstår du, vad kan du, 14? 30, okej, okay, så att om sex... exakt en timme. Nej. Oj, jag var om exakt en timme stod vi på planen. Om exakt en timme. Om 16 timmar, då är vi på frukosten. Oj, jag kan inte dra fast. Och då är liksom, då är dagen här. Sen är den över och sen ska vi till Eskan. Ja, men kolla, det som är så sjukt att onsdag och torsdag kommer att se jävla kul. Och på fredag kommer man bara, så vad fan ska jag se fram emot nu när jag får barn? Okej, ska jag vänta i? Bara träffa Marcus med mig. Det är ju den där sjuka Tinder-killen. Men berätta inte. Så det här är ju fan official handling. Jag menar, tänk när Beckis är det här. Hon är väldigt märklig. Hej Becky, du vill ha fler hälsningar i vloggen alltså. Hej Becky. Tänk om vi skulle dö. Det hade varit så jävla skönt. Nej, det hade varit så jävla skönt. Nej, så får man inte säga. Det hade varit så jävla hemt. Jag har gått till skolan i 13 år i onödan. Aj. Gud vad sjukt. Igår fick jag faktiskt dödsdagen, så jag bara, tänk om jag dör i sömnen. Så då missade jag min student. Jag tänkte det, att jag var, gud vad sjukt det skulle vara. Jag är såhär med fatan till döden.
Alltså bara så här. Jag kommer grå, alltså jag kommer inte. Ja, men det är min lillebror. Men jag behöver hämta dig. Jag får läsa han en bok på prostoplatsen. Ja, vi har känt här, så vi vill bara capture the moment. Emilia som tydligen är sur på mig på att hon tycker att allt handlar om mig. Jag är inte alls sur för att sluta. Jag skojar, hon älskar mig. Kolla. Jag tycker bara att allting har handlat om Michelle på senaste. Jag vet inte om student och allting, men det är så här, hela tiden, varje middag skulle prata om allt bara det. Du får liksom aldrig någonting, så det känns som att resten i familjen inte får någon jävla uppmärksamhet. Och då tycker jag så här, då kanske jag är aldrig med mamma längre. Då vill jag så här, kan inte jag få typ så här, bara handla med mamma själv någon gång. Jag tänkte att det skulle bli en överraskning för dig eller något sådär. Men sen så hänger du med också, det är okul och så. Men så Emilia vill alltså hålla på marknaden och servera med bara mamma. Men nu följer jag mig. Come on. På torsdagsmiddagen då handlar allt om din dag. Nej. Jo. Nej, du får vara dåligt samtidigt. Nej, men du förtjänar det. Men det är bara mycket att planera nu. Jag håller med. Förra året var det min födelsedag och nu är det min student. Alltså. Nästa fyller jag 20. Nästa fyller jag 20, så blir det ännu mer stackar mig. Men kom om 4 år, då är det inte. Don't worry. Ja, nu ska jag köpa glassar på. Jag tycker jag förtjänar glassar. Nu ska jag köpa glassar på donken för att det är lite ledsen. Kan vi ha lite mysigt? Kan jag få en kaffe? Precis vad du vill. Oj, lyx, ska jag ha en god fika. Skål på att ni är bästa familjen. Ja, skål. Och för att Michita studenten imorgon. Och vi är igång. Behöver vi inte små mamma? Sämsta ätaren går till Michelin. Men använd ett handdukar i gummibarn. Studenten imorgon. Klockan är 19.36 och jag har varit, jag minns inte tills jag vloggade, men måste vara på Martin Olsson. Vi var och handlade frukt på ett annat ställe och vi var, ja, vi åkte runt massa olika butiker och nu vet jag inte där hemma och allting. Helt ärligt så mår jag skit. Det är jättejobbigt för att vi bråkar jättemycket i klassen om vilka lott vi ska ha på flaket och det är oklart vad vi ska vara imorgon. Och det var så jävla att avsluta 3 år med att bråka liksom. Jag kan inte ens ta in att jag tar studenten imorgon för att man bara går runt och är ledsen nu att det är en massa tjafs. Klockan är som sagt 7:30. Nu så har jag redigerat klart hela vår utspringslåt. För vi var tvungna att redigera om det lite. Eller jag var tvungen att göra det. Och nu ska jag redigera en annan video som är till klassen. Så här på våra år typ. Som är till imorgon. Och sen ska jag sätta håret. Jag ska plocka upp här. Sen kommer en kund hem till högtalarna. Vi har 2 kunder imorgon faktiskt. Så det är kul. En som vi inte känner. Och sen en i vår klass ska också hyra. Så de hyr varsin. Ja, och det är sånt där fix liksom. Så jag tänker inte avstå vloggen nu för att jag mår verkligen inte bra. Jag har gråtit 4 gånger idag tror jag. Liksom. Det är bara. Jag mår skit liksom. Vi hörs imorgon, då kommer jag ha mitt livs bästa dag och jag ska försöka bara tänka massa positiva tankar och lalala. Jag är jätteglad att ta, alltså jag är ledsen för att vi bråkar, jag är ledsen för att jag inte kommer gå med mer för att alltså, allt är slut och jag är samtidigt som jag är glad, det ska bli så kul och det är väldigt blandade känslor, men jag ska försöka att tänka positivt och jag ska försöka att så tidigt i natt, jag kommer ta den här sämta berättaren, klockan typ 10 tänker jag, som jag vill halva eller bara förhoppningsvis. Jag hoppas det, annars kommer jag, alltså får jag inte sova, det är ingen trevlig med källning, ingen man vill träffa liksom. Ja, tack för kapitalens video i alla fall, imorgon smäller det. Det är bäst.